Hur ska du? Men det är inte först sagt. Jättebra. Jag tänkte höra, har ni hört den här historien om matematikläraren som träffade sin gamla elev på parkeringsplatsen? Och eleven skulle just hoppa in i en ny Mercedes och läraren blev lite förvånad för det han kanske inte riktigt trott. Så han frågade, vad gör du nu för tid? Jo, sa den gamla eleven, jag startar företag och jag har sån väldig nytta av dina matematiklektioner. För vi har en grej som jag tillverkar för en krona, säljer den i jättevolymer, säljer den för 5 kronor. Så på de 4% klarar jag mig jättebra. Jag vet inte riktigt om det där är ett helt bra exempel på entreprenöriellt lärande i skolan. Men att döma av programmet så får vi fler och betydligt bättre exempel här under dagen. Och det är roligt att det är så många som har kommit hit. Här står jag då som kommunalråd och ordförande i Kommunförbundet Skånes utbildningsberedning. Och ska då inleda en konferens om entreprenöriellt lärande i skolan. Och vad vet jag egentligen om det? För jag kan ju säga att min senaste mer långvariga kontakt med skolan, det var när jag slutade gymnasiet för lite drygt 35 år sedan. Ja, kanske vet jag inte så mycket om det, men jag vet nog ett par viktiga saker. Och en sak är att vi måste öka fokuset på det entreprenöriella lärandet de närmaste åren. Och det är viktigt av många skäl. Ett skäl det är ju det att det är många av våra företagare som går i pension de närmaste åren och då behövs det nya som tar över, för företagen är ju en oerhört viktig del, grunden för mycket av vårt välstånd. Men det finns det som kanske är ännu viktigare än antalet nya företagare. Det handlar ju om det, vilka livsdrömmar hjälper vi till att förverkliga när vi i skolan ger bättre redskap till ungdomar att hitta rätt i livet. Oavsett vad de gör sen, om de är anställda eller de är företagare. Men att hitta rätt direkt och förverkliga sina livsdrömmar, det är nog det viktigaste vi kan göra. Min egen erfarenhet som företagare, den är ännu mindre min erfarenhet av skolan, i alla fall den direkta. Jag har alltid varit anställd. Däremot har jag lite mer indirekt erfarenhet. Min mor var företagare, hon drev sitt företag i 67 år innan hon sålde det vidare, så numera har det bara som lite hobbyverksamhet vid sidan av. Och så har jag ju då min dagliga gärning i Hörby. Det är en liten kommun mitt i Skåne, men grunden för väldigt mycket det är just entreprenörskapet. Vi har många små och medelstora företag. Våra två största, de har 120 anställda vardera och de är verksamma i medicinindustrin. Familjeföretag som har sprungit upp i bygden. Räknar man per invånare så är det faktiskt så att Hörby är medicintätare när det gäller anställda i medicinindustrin än vad Lund är. Det är lite roligt när jag träffar kollegorna från Lund. Sen har vi många företag inom gröna näringarna, entreprenadföretag, handel och nu har vi också en växande turistnäring. Och Hörby har gillat att vara lite grann på framkant. Av sommarmarknaderna i Skåne, då är vår den allra första som börjar. Den har hållit på längst också. Och när TV-masten byggdes i Hörby så var man i Paris tvungen att sätta på en 24 meters antenn på Eiffeltornet, för man gillar inte att vara den näst högsta byggnaden i Europa efter Hörby. Trots detta med entreprenörskapet så var det så när jag flyttade till Hörby 2000 och började engagera mig att företagsklimatet ansågs inte särskilt bra. Vi låg på plats 187 bland 290 kommuner och det är ju ingen höjdare. Och ungefär samma, fast lite lägre, det var när man frågade företagen vad tycker ni om skolans attityd till företagen? Det var 210 vi hamnade på då. Det här är då någonting vi har satt ett mål för att förbättra. Och i fjol var vi då årets klättrare i företagsklimat. Vi hade kommit upp i plats 58. Måndag offentliggör man en ny ranking och då tror vi har nått vårt mål att komma bland de 50 första. Och vad som har hängt med där och som jag tycker är speciellt roligt är att vi också har gjort en klättring när det gäller attityderna till företag och entreprenörskap i skolan. Och det finns många skäl till det. Det är många som jobbar bra med detta i vår skola. En sak vi gör är att vi har varje år en jobb- och företagsmässa för åttonde klassen. Och där är det så att de får då gå ut i våra företag, pröva på lite grann vad det innebär och vara ute i näringslivet. Och sen får man då presentera vad är det de här företagen gör för någonting. Och det finns ju väldigt många olika. Från de som gör marsipanrosorna till prinsesstårtorna.
till de som reser världen över och installerar vattenpumpar och förbättrar vattenkvaliteten för väldigt många människor. Men det är så härligt att se eleverna när de kommer ut i företagen, kommer tillbaks, brinner av allt, av intresse av allt de har fått uppleva, och så ska de berätta om det. Det är helt otroligt, och jag undrar vilka processer det sätter igång hos dem. Vad kommer de att lära sig inför gymnasieval? Vad tar de med sig i sitt dagliga skolarbete? Så tillsammans så kan vi göra väldigt mycket för att öka fokuset på entreprenöriellt lärande i skolan. Och som sagt, tänk vilka livsdrömmar vi då kommer att hjälpa till att förverkliga. Välkomna hit till konferensen om Entris 2.0, och jag önskar er alla en givande och intressant dag. Tack!